Nej, men jag ska vara roligt. Där borta vid torget där, precis. Gå runt kröken bara. Okej, okay, ser det stort tält där. Hela ön invaderad av löpare. Hallå. Hallå. Vi vill be tänka på att det är naturskyddsområde, så att all nedskräpning är förbjuden. Vi måste ta hand om det här fina som vi springer på. Vi vill påminna om egen kåsa. Det är 4 stycken vätskestationer längs med vägen. Och det här kommer vara med 3, 15 km och här kommer vara med 10 km. Så vi skulle vilja ge en extra på till John Afzelius, Anders Asplund, Andreas Sundell, Fredrik Sundberg, Marie-Lene Sundberg, Ulrika Winge, Pitti Sjöfors, Johan Mandros, Magnus Larsson, Jeanette Larsson, Herbert Gutierrez, Mattias Pettersson, Nu kör vi! Nu kör vi! Här är man sövar! Jo, hon ska göra det! Hon ska göra det! Jag anmälde mig bara till trailern. Jag tänkte att det visste liksom inte vem jag får det. Men känns det bra? Jag kommer ihåg när vi får det. Härligt, nej tack! Nej tack! Tusen tack! Såg du inte kameran eller? Här nere ska man göra. Så ja. Grymt. Ja. Fan, ja, man stukar lite foten, men det gör ont en stund. Förhoppningsvis så ger sig. Aj. Bra jobbat. Vackert.
Oj då. Fyra kilometer kvar. Fyra kilometer kvar. Oh my god. Åh, vad det här kommer bli gott. Fy fan vad gott. Tack. Åh, oh my god. Satan. Ah. Tack. Ja, tusen tack. Tack så hemskt mycket. Tack, tack. Bra jobbat, här får du en goodie bag. Tusen tack. Bra, på vatten där. Härligt jobbat. Ja, ah, tack. Jesus. Thomas vinner 2-4. Kom igen! Hela vägen ut Mattias! Kom igen Mattias! Heja, heja! Kom igen! Heja Hanna! Kom igen!